sin kvinna och en kvinna till sin man. Varför gråter ett barn efter mamma när i natten det söker sin tröst? Varför bär vi på oro och ängslan när vi har det så bra vi kan? Varför söker vi en annan trygghet? Varför fyller längtan vår bröst? Längtan, längtan är människans ärdighet. Vi söker efter någonting som kan göra vår tillvaro. Längtan får sitt svar.